gatan där som hänger kvar och vägrar gå från festen. Den som vid fyra tiden frågar, finns det någon mera sprit för resten? Som letar upp något gammalt vin fullt av finkel och död gäst. Fredrik, du är på pricken, precis en sådan gäst. Och innan du kom hit skrev du en bok om att vi var ett folk som sov. Men Fredrik, nu är det dags att gå. Vi hade det rätt bra här innan du i dörren stod. Med blommor och en jobbakepp så att alla här förstod att du var en rekokris som inte gjorde någon förnär. Och sen tog du över festen, hej, vem vill bli miljonär? Och alla tvingades bli varor, också de sjuka och de små. Men Fredrik, nu är det dags att gå. Ja, när gästerna blev sura och stämningen avtog, skyllde du på alla lata som bara grät och inte deltog. Du sålde bordsilvret och mjölkkorn och delade ut en peng till alla som var kloka nog och satsa sin pensionspoäng. På kranvattnet du tappat dopp och såldes som Bordeaux. Men Fredrik, nu är det dags att gå. Ja, tack för maten Fredrik, hälften spydde, resten dog. Du säger korvarna var färska, men säg mig, när blev korven gjord? För jag har en otäck känsla av att vi ätit dem förut, när finansen gick bananas vid 20-talets slut. Och sen blev det kris och folk försvann utan att säga hej då. Fredrik,